Tjena! Har du noll koll på hur man spolar på en lina på en haspelrulle? Eller tycker du det är krångligt? Eller att resultatet blir uselt? Det finns några saker att tänka på för att du ska lyckas. Häng med ska du få se hur jag gör för ett perfekt resultat. Det finns spolar med olika djup och här är 3 exempel. Den grundaste till höger är en så kallad matchspole som ursprungligen var framtagen för tävlingsmete men som fungerar utmärkt för dagens tunna flätlinor. De andra 2 är djupare och rymmer ofta mer lina än du behöver för ditt fiske. Normalt räcker det med 70-75 meter lina, kanske lite mer om du vill ha lite reserv för att kunna klippa bort sliten lina då och då. Det är förstås onödigt att fylla upp en djup spole med flera 100 meter av dyr och fin lina. Då är det bättre att grunda med en billig nylonlina i botten. Men se till att ha en passande diameter till det. Om spolen är grund och det är nylon eller fluorokarbon du vill spola på så kan du fästa linan direkt med en spolknut. Men är det flätlina så kan det vara svårt att få spolknuten att nypa fast. Och då kan du även här behöva linda på några meter nylon i botten. Det kan vara knepigt att veta hur mycket lina man ska spola på. Men på de flesta spolar finns det ett mått på hur mycket lina av en viss dimension spolen rymmer. Det här måttet får man förstås ta med en nypa salt. Men det är i alla fall en hyfsad vägledning. För att få koll på hur mycket lina du faktiskt spolar på så är det ett knep att mäta hur mycket lina rullen tar in per vevtag. Normalt är det mellan 60-75 cm på en standardrulle av den storlek som kallas 2000 eller 200. Men det är lätt att mäta själv. Sen räknar du bara ut hur många vevtag du behöver för att fylla rullen med önskad mängd lina. Tänk på att inte överfylla spolen. Då kan det bli svårt att kasta utan att löslina följer med och trassla till det hela. Underfyll inte heller spolen då det kan påverka kastlängden negativt. Att lämna 1 eller ett par millimeter fram till spolkanten brukar bli lagom. Ja, okej, så här gör jag. Jag börjar med att sätta fast rullen på spöet då det underlättar påspolningen. Det räcker med den nedersta delen av spöet. Jag behöver fylla ut med lite nylonlina och har valt en med dimension 0,30. Jag börjar med att dra linan genom nedersta spöringen. Sen är det dags för en spolaxelknut för att fästa linan på spolen. Jag gör en löpögla med hjälp av en halv blodknut. Sen gäller det att sätta öglan åt rätt håll på spolen så att den nyper åt när man börjar veva på linan. Nästa steg är mycket viktigt när det gäller nylon eller fluorokarbonlina. Och det är på vilket sätt man spolar av lina från själva linspolen. Här finns det flera skolor. Men min metod är mycket enkel och funkar på de allra flesta typer av linspolar i butiken. Linan ska alltså spolas på åt samma håll på rullen som den spolas av från linspolen. Oftast innebär det att man behöver vända linspolen med botten upp och jag lägger helt enkelt spolen upp och ner på golvet framför mig och ser till att placera den rakt under första spööglan så spolas linan av linspolen utan motstånd. Spelar det någon roll då, kan man undra? Ja, det gör det absolut. Gör man fel så tvinnar sig linan på spolen och man kommer att få problem med trassel när man börjar kasta. Flätlinan är något snällare i det här sammanhanget, men det brukar löna sig att vara lika noggrann även här. Det är viktigt att linan spolas på med lagom motstånd genom att hålla emot med fingrarna. Med en alltför löst påspolad lina får man lätt trassel och kasten blir kortare. För att slippa bränna fingrarna tar jag på en handske och nyper sen åt runt linan för att ge ett lagom hårt motstånd. Sen är det bara att börja veva och räkna. När spolen är fylld med önskad mängd så är det bara att klippa av linan och sen skarva på flätlina med en dubbel blodknut. Och så är det bara att fortsätta veva och räkna. Jag kan bjuda på några extra tips också. Skriv intressant info på spolen så slipper du fundera sen. Datum, år, lintyp, märke, diameter, längd, antal varv. Det är också en bra idé att även skriva på linrullen hur mycket du har tagit därifrån. Så har du koll till nästa gång på hur mycket du har kvar.
Så, då vet du hur man gör. Så tack för att du har tittat och lycka till!